Jag är ledsen, grabben, men jag når inte upp. De hänger där de hänger. Jag är hemskt ledsen. Jag får ta det på måndag. De är helt nya. Jag fick dem igår. Fan vad fula skor. Kom igen, ge hit. Alltså, ge mig dem, snälla. Sluta bara. Ta dem. Själv fula. Grattis, gubben. De kom väl dina polare tycka är skitcoola, tror du inte? Tack, mamma. De är jättefina. Fan vad du ser deppig ut. Vad är det med det? Inget. Förlåt. Vill du... Elin! Kommer du då? Hej. Vill du vara med och spela? Bra. Och du, grattis efter 28. Tack.